kliver ut en liten bit, öppnar upp för Nathaniel, går in där, men Nathaniel får besök från utsidan. Det är Adrian Norin. Adrian Norin är kanonstart från fjärde, femte spår någonstans. Uppe på andra plats nu, Aron Degner för halkar ner lite. Jagat av Love, Love Tyrande, hoppar skitsnyggt Love. Bellingen är ganska lugnt där uppe i ledningen. Adrian har lugnt på andra plats. Aron lugnt på tredje plats. Men vilken racing, häftigt att se. Snyggt Bellingen, bra gjort. Härligt, härligt.